Höstlovet heter ju numera läslov. Och vad passar då inte bättre än att tipsa om lite aktielitteratur så du kan berika dig här nu under läslovet. Det är faktiskt en bok som har betytt väldigt mycket för mig, nämligen Investera som mästarna. Den är skriven av Jonas Bernhardsson och den handlar, precis som titeln antyder, du får lära dig om de framgångsrika investerarna och vad som är deras signumstrategi. Och då innehåller det givetvis en legend som Warren Buffett. Det vore nästan konstigt att ha en sån bok och inte skriva om honom. Och det som är lite fint är ju att han säger ju sig själv vara delvis inspirerad av Benjamin Graham och Philip Fisher. Även de får du ju läsa om i den här boken. Och det är det som kanske är den stora insikten som boken vill förmedla. Alltså att vi alla har olika strategier och det finns många olika sätt att faktiskt bli framgångsrik på börsen. Du behöver en strategi och den kommer du konstant att försöka förfina. Så att det är ganska uppfriskande att få lära sig dels om de här olika investerarna och att de i sin tur har inspirerats. Och att de kan vara så olika. En Buffett då är väldigt koncentrerad. Han har ofta en lite mindre portfölj, inte i storlek utan den är rätt stor, men inte så här extremt spretig med många olika aktier, utan han har några bolag som han tror mer på. Sen applicerar han tänk så som margin of safety, alltså om han nu har kalkylerat fel så finns det ändå lite buffert. Det där är ganska förfriskande att sätta i relation till en Peter Lynch som är nästan motsatsen. Är extremt diversifierad, har jättemånga bolag och då är det allt ifrån de här riktiga tillväxtcasen till supercykliska och lite däremellan. Och ändå är framgångsrik, slår börsen. Och sen är det inte bara de framgångsrika som ska skriva historien. Utan vi får också läsa lite mer om en Nick Leeson, trader på Baring Bank som inte längre då existerar. För han var framgångsrik men lyckades också sänka en av världens äldsta affärsbanker. Så en bra läsning, snabb och underhållande. Den passar såväl nybörjaren som vill komma igång, men också den avancerade som kanske då vill uppdatera och förädla sin strategi och bara kan få lite inspiration. Som också går in och resonerar lite kring så här, kan man faktiskt slå börsen konsekvent över tiden? Ja, de här har ju gjort det, många av dem. Men är de kanske det statistiska undantaget? Eller finns det en möjlighet för oss dödliga också? Och sen så pratar han lite om vad är de gemensamma faktorerna mellan de här mästarna? Och vad är det lite som skiljer dem åt? Och sen de här contrarian som också blir framgångsrika just på att gå emot alla andra. Vill man istället ha lite mer amerikansk litteratur, då skulle jag tipsa om Market Wizards. Det är liknande upplägg, fast då kanske lite mer fokuserat på traders som har varit framgångsrika. Vad är deras gemensamma nämnare, men också vad är det som skiljer dem åt? Finns ett gäng olika Market Wizards-böcker, har ett gäng år på nacken, men är fortfarande minst lika relevant. Och just inspireras av andra är ju någonting som vi alltid har nytta av, oavsett om vi är nybörjaren eller den avancerade investeraren. Så det här tycker jag definitivt är en bok väl värd att läsa här nu under läslovet.